Nu ska vi läsa B. Men innan jag går vidare med B så skulle jag bara berätta till er att den här typen, det här tar jag som exempel bara A nu då. Den här typen av ekvation, jag sa ekvation då. Relation på engelska. Den här är en cirkelsekvation. Därför jag tvekade innan att det ska vara en funktion. Därför är det en cirkelekvation. Jag har gjort det i GeoGebra. Jag ska visa till er. Ser ut så här. Den i mitten är det ekvationen för den första ekvationen här. Den. Och den andra är den här. Så ser ni att de träffas i fyra stycken. Den som skulle vi förvänta också, hoppas jag, för b. Okay? Så om vi löser ut x igen då. Så blir det 360, eller y menade jag. Det är bättre. Vi är vana med det. Det är där med x, men det har ingen betydelse. Så har vi x upphöjt till 2. Adderar med 364. Dividera med x i kvadrat är lika med 953. Då har vi x upphöjt till 2. Addera med 364 i kvadrat. X i kvadrat är lika med 953. Så om vi tar kvadrat till alla, multiplicerar vi alla med x i kvadrat så har vi x upphöjt till 4 adderar med 364 i kvadrat är lika med 953. Nej, vad hände det? 53, varför det blev hög? Därför på grund av den här, jag blev förvirrad på den. 953 x i kvadrat. Så om vi tar t är lika med x upphöjt till 2 och sen t upphöjt till 2 är lika med x upphöjt till 4. Så att vi har t upphöjt till 2 och därmed 364 i kvadrat är lika med 953 t. Så om vi subtraherar 953 t är negativ 953 t. Så har vi t upphöjt till 2. Så det är 953 t. Är lika med, addera med 364 i kvadrat är lika med 0. Kan vi stora tal nu så jag vill använda PQ-formeln den här gången. Så vi har negativ 953 dividerat med 2. Och det är, måste vara negativ också. Adderar och subtraherar det med 953 dividerat med 2, det är negativ också. I kvadrat subtraherar med 364 i kvadrat. Så att vi har t nu är lika med 953 dividerat med 2. Subtraherar och adderar med 953 i kvadrat. Det blir 4 där, så har vi 364 i kvadrat och förlänger vi med 4 också den där. Minus där. 4 där. Och då räknar vi t är lika med 953. Det där med 2 plus minus. Det måste vara 2 där, roten över 4 är 2. Så vi ska räkna där uppe med min räknare. Så roten ur 953 kvadrat. 953. Så parentes 953 i kvadrat. Minus 364 i kvadrat. Multiplicerar med 4. Så får vi 615. 615. Så att t1 är lika med 953. 953
plus 615 dividerat med 2. Dividerat med 2 så har vi 784 för T1. 784 och sen T2. Så har vi 953 minus 615. Dividerar med 2 så får jag 169. 169. Och sen läser vi x då och sen y. Jag ändrar penna så att vi har t är lika med x upphöjt till 2. Så har vi 784 är lika med x upphöjt till 2, roten ur av den, roten ur av den. Så har vi x sub 1 och sen x sub 2. Och sen har vi också roten ur 169 är lika med x upphöjt till 2, roten ur också. Så har vi x sub 1, x sub 3 och sen x sub 4. Det är lättare med 169. Det är 13, negativ 13. Och den andra är 784. Roten ur 784. Det är 28. Så 28 och negativ 28. Sen skriver jag hela den här i nästa sida. Och sen läser vi i. Jag har skrivit värde på x där. Och då är 28 först. Och vi har löst den här som y är lika med 364 dividerat med x. Så har vi 28. 364 dividerat med 28. Dividerat med 28. Så får vi 13. Så negativ 13 där då. Ja, det kanske 364 dividerat med 28. Då. En med 13, det måste vara 28. 28 och sen negativ 28. Negativ 28. Så,